Hej på er och välkommen till en ny video. Jag är på FX instruktioner. Idag ska vi gemensamt ge våran Dracula-aura. Monster High är jättefint Vladimir-kostym. Vad som behövs, vi ser strax. Så, det som alltså behövs för kusliga Dracula-aura-kostymet är såklart Dracula-aura-docka. Och hon har inga kläder på sig för att vi ska forma klänning precis runt kroppen med foamclay. Först av allt använder jag rosa foamclay som jag plattar till. Och töjer lite så att det inte är så tjockt. Och sen lägger det helt enkelt runt hennes kropp. Och allting som står över, som är överskott, tar jag bort sen. Och nu sätter jag ihop det hela här på baksidan. Så, klänning är superhäftig redan tycker jag. Nu saknas såklart vingarna, fladdermusvingarna, som jag ska göra med svart foamclay. För det ställer jag henne hit nu. Och här plattar jag till foamclay. Och töja även den här lite. Så, nu behöver jag tänka till lite hur vingarna ska se ut. Jag använder mina naglar nu helt enkelt för att dela lite här på massan. Man kan såklart använda en sax även. Hittar helt enkelt på några linjer och tar bort överskottet här, det som jag inte behöver. Kanterna rundar så trycker jag till lite här. Så, nu är mina fladdermusvingar färdiga. Jag kunde ha vänt på det hela och satt fast det så här, men jag valde att ha det på det här sättet. Och då ska jag försöka fästa det helt enkelt på henne. Kanske inte just på armarna så att de är för fan rörliga. Bara på klänning och axlarna kanske.
Så, nu är Trapelaras Halloween-kostym färdig. Man kan såklart ge henne mycket större vingar. Jag skulle ändå göra dem lite tjockare innan läraren har torkat, så är den ganska ostabil. Så därför försöker jag nu att fästa dem ändå på armarna så att de torkar i form. Man kan göra otroligt många designs just här för Halloween-kostymer och allt, tycker jag. Det finns, vi har gjort några andra videos där vi gett sjöjungfrufenor till Barbie till exempel. Där får ni titta in. Ge mig jättegärna en tumme upp om ni gillade videon. I alla fall skriv några fina kommentarer. Berätta gärna vilka kostymer ni skulle göra eller ge till era dockor. Ja, hoppas att vi ses nästa gång igen i alla fall. Hej då!